Filmen Det vita folket som nu har haft premiär, och Lisa Askan och Vera Vitali finns här med oss. Kan inte jag få sköra själv? Nej. Lägg ner kniven. Släpp kniven, Alex! Döda den, Alex! Sätt den i halsen på den, Alex! Alex, ge mig kniven. Jag tror att du kommer undan med det här. Sätt dig och ät! Det vita folket, och här i Nyhetsmorgon gästas vi nu av regissören Lisa Skan och Vera Vitali som vi såg där i huvudrollen som Alex. Måste bara säga grattis! Tack. Fantastiska recensioner också! Ja. Jättekul! Och Lisa, om jag inte... Jag minns fel, så var det 3 guldbaggar för Avflickorna som kom 2011. Exakt. Hur många blir det nu? Ja, men... Jag hoppas... Jag tycker att det är flera av skådespelarna som har gjort helt otroliga prestationer. Och det är ju också det som kritikerna har rosat. Och även min fotograf, Linda Wassberg, tycker jag förtjänar en bagge hemma. Ja, verkligen. På sig. Jag har fått... Du är bara, ja, men jag vill hellre sprida ut dem. Ja, men det är du som får säga att Lisa förtjänar den, eller hur? Det är svårt att säga om sig själv. Det är svårt att tänka guldbagge överhuvudtaget, tror jag, när man liksom... Ja, förstås. Men det är ju... Det vore jättekul. Ska ha en... Det är lugnt. Ska. Men om vi återgår till själva filmen, som är den som ska förtjäna detta. Hur skulle du beskriva den, Vera? Jag tycker den här filmen handlar om egentligen, det är en handlar om en grupp människor som är instängda tillsammans, och att det handlar ganska mycket om maktstrukturer och vad folk gör i pressade situationer och panik, liksom, hur man beter sig i vad som händer med en när man är under press. När man är, liksom, vi jobbar jättemycket med så här, vem man blir när man är utanför sin bekvämlighetszon. Alltså, så här, när du känner dig hotad kan du bli en helt annan person än den du är när du sitter i en soffa och mår bra. Och det, jag tror att det är precis, och liksom mycket om rädsla också. Ja. Alltså, så här, att det, och det som var intressant när vi jobbade med det var just det här med att både de som är inlåsta och de som låser in, båda känner sig egentligen lika rädda. Och det tror jag kanske är en kollektiv känsla i hela Europa just nu. Att det spelar liksom ingen roll vem man är, utan att alla känner sig hotade. Mm. Det var det vi ville undersöka. Tema är ju verkligen högaktuellt, eller har ju blivit, ska man säga, förstås, i och med tematiken och det här förvaret som vi såg här i scenen, där ju hela filmen nästan utspelar sig. Du var där och gjorde mycket research, du var också där på ett besök. Vad var ditt intryck? Nej, men det är klart att det är ett ställe man aldrig annars skulle hamnat på om inte jag skulle fått göra den här researchen för den här filmen. Så det är ju, jag är ju tacksam att jag fick vara där. Och jag tänkte utifrån ett skådespelarperspektiv då, såklart, inför min karaktär och roll. Det var ju ett starkt intryck och märkligt på många sätt, såklart. Och ni nämnde det tidigare med maktstrukturer, och det handlar ju verkligen filmen om, och det är ju även Apflickorna, din tidigare film, det är ett väldigt tydligt tema, och det är något som du brinner för, eller din passion nästan, kan man säga, känns som. Ja. Vad är det som är så jäkla spännande med det där? Men det är ju att det inte är statiskt, att det hela tiden liksom flyttar sig, att man kan ha kontroll över en situation och sen så bara kan det vända, och det är ju något tacksamt om man vill göra en spännande film, att det inte är så att det är någon som styr allting och så går det precis som den personen vill, utan när det handlar om också när det är så pass liksom, vad ska man säga, pressat läge som det är i den här filmen, så är det också att alla är liksom villiga att gå enormt långt för att liksom återta kontroll över sitt
liv eller sin, och sin situation. Mm. Så på det sättet så känns det som att det, är det, liksom, det finns mycket att ta av. Liksom en liten undersökning i mänsklig beteende nästan, alltså, tycker jag att det handlar om också lite. Mm. Att man, ja, men det är sant. Att hur, vad gör vi? Hur funkar vi? Och... Men hur funkar vad makten mellan er då? Du är regissör. Ja, vad säger du, Liv? Nej, men jag, det som är med... Förra gången jobbade jag ju med liksom, mycket amatörer, och den här gången har jag jobbat med liksom, professionella skådespelare som Pernilla August och Vera. Och det som har varit jätteintressant då tycker jag är just att vi repeterade mycket och att, vi, att man... Liksom, alltså att man går in i de här scenerna och situationerna tillsammans, och att det kan vara liksom ett så här givande och tagande, och de har ett inifrån perspektiv och jag har ett liksom utifrån perspektiv, och det är ju det som hela tiden liksom hur sen går jag runt som en så här jag vet inte, så här jävul bara, och vi, nej, men jag brukar liksom viska lite, så viskar jag en sak i Veras öra och så säger jag, så hetsar upp henne lite igen, och sen så går jag och viskar en annan sak Pernillas öra, och sen blir det liksom det där beef. Är ju ett maktspel om något. Exakt, exakt. Nej, men så att det är ingen vet, jag säger aldrig högt liksom mina regianvisningar, så, men det är ju för att det ska bli en bra scen, maximalt drama. Varmt tack och lycka till. Tack.